Äktenskapet är en gåva från Gud, instiftat till samhällets bestånd, till människors hjälp och glädje. Till inbördes stöd och fördjupad samhörighet. I mörka och ljusa dagar. Att leva som man och hustru, det är att leva i förtroende och kärlek. Att ha ansvar för varandra och för hemmet. Att tillsammans ta emot och fostra barn. Och att troget stå vid varandras sida. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och den här församlingen. Ni är nu man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning, nu och alltid. Ooh.